Tjenare! Det var rätt många som ville få en glimt av nya bilbygget. Det var många som såg förra bilen då. Och nu har jag byggt en ny. Så vi tar och kollar en sväng. Det är i grunden en Toyota. Som många ser då, det som jag har gjort från bilfirman så är det en höjning på en 2 tums sats för att få plats med lite större däck då. Och det är något för stora blev de faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det är 305,65 på 17 tums fälgar. 285 hade nog varit mer lagom. Sen är det lite rolig plastdetaljer på lite breddare och lite huvudskydd och sånt där som gör att det ser lite roligare ut. Frontbåge med lite extra ljus. Så har vi vindavvisare till kåpan. En ramp där uppe. Även takräcken. Och lasta diverse. Jag valde att ta till ett extra räcke för att få plats med hackpacken. Och sitter inte den på kulan så ligger den på takräcket så har man alltid den med sig då. Kåpan byggde jag på så vis att jag gjorde 2 stora fack. Och lite förvaring här bak bredvid. Av lite koppel och skit. Och ett litet utrymme för diverse elektronik. Pejl, laddutrustningar och radios och lite kaffe såklart. Där sitter det även en liten värmare för att värma upp det hela när man laddat och torka och sådär. Och där sitter ju även kontrollpanelen till lysen, arbetsbelysning, fläkt, lite sånt då. Det är ju riktigt stora fack blev det då. Så får man plats med rätt så många hundar och de ligger bra i varje fack. Blir för trångt och jävligt. Här under har jag ju ett batteri. Nu är det jävligt skitigt här. Där får ni ha lite översyn med. Det här är batteri nummer 4 på bilen. Sitter längst bak och det är kopplat till kåpan. Laddutrustning här bak. Arbetsbelysning. Sådär då. Sen har vi vattendunk till hundarna och husse ibland. En dieseldunk. Om man får lite, ja, glömmer bort att tanka. Lite extra förvaring med en låda med just nu är det väl spännband och lite skit i. Sen har vi här inne en dragsläde. Får man ut så man kommer åt lite. Det här har vi lite verktyg och lite bra ha-grejer. Här uppe lite diverse. Ja, det är inte full fart på jaktsäsongen än så nu kör vi lite bygg då. Så då är det mycket verktyg istället till bilarna.
en trombonlåda med lite förvaring. Smidigt. Och andra facket är ju lika stort som det förra hundfacket. Och stor lucka som man kan använda till lite annat än hundar nu då. Sen valde jag och en kant. Vetemetall har ju i regel ingen kant här bak då. För man ska kunna spola ur och sådär då. Men har man grejer likadant på det bak på andra sidan med laddfack och så här då. Då vill i varje fall jag ha en kant så inte grejerna kommer i näven på en. Om man står lite och lutar sådär. Och där uppe har vi termometer till som man har lite koll på hundarna. Ena sidan bak. Lite extra förvaringsutrymme. Stöveltork och lite hängare för diverse kläder eller sådär då. Jag har ju tagit ur sätena som jag gjorde i förra bilen och byggt förvaring istället. Ena sidan fram, där är ju inte gjort så mycket. Det går inte att göra så mycket. Jag har gjort en extra förvaringsmöjlighet där till lite pejlar och telefon och sådär. Det var lite dåligt med utrymme tyckte jag och kunna montera i bilen. Så ja, som sagt är det inte så mycket. Det sitter i en värmare. Det kan ju vara bra om det är kallt. Motorhuven. Här under bytte jag ut. Det sitter ju bara ett batteri i de här. Så jag bytte ut originalbatteriet mot ett större och sen monterar jag ett extra batteri utöver det då. Och de är ihopkopplade. Så de går för sig då. Till för att driva extra ljus och allt annat. Förra bilen hade jag bara ett batteri till just körning och extra ljus och sådär. Och det räckte inte riktigt. Så nu tog jag två batterier istället och kopplade ihop dem. Det har varit betydligt bättre. Förarsidan, det är inte heller så mycket gjort. Lite GPS där. Lite förvaring där och sen har vi byggt en, laddstation. Eftersökslampor, sökarlampor och lite extra uttag, 12 volts uttag. Och där sitter ju temperaturmätaren då för hundboxarna. Andra sidan bak. Här är det lite mer gjort än på andra sidan. Garderob, klädhängare. Där lite extra förvaring på sätet. Och sen är det ju likadant på andra sidan. Det är lite förvaring under där om man vill stoppa under lite skit. Sen har vi lite förvaring för dämpare. Kikarsikten. Där bredvid sitter en inverter för att driva stöveltorken på andra sidan bland annat. Och i den här lådan sitter ju batteri nummer 3 fram, 1, 2 som är ihopkopplade, nummer 3 som driver det här, laddstation, inverter, och övrig utrustning där. Och sen hade vi 4 längst bak. Ställ för bössan. Låsbart. Med okänt lås.
Ja, det var väl det där bak. Och här har vi ju kollat läget redan. Meningen var att jag skulle köra lite mer på bilen. Men det fick räcka så här. Dels var det så in i helvete med jobb. Och sen var det ett husköp lite kvickt. Så det kändes som att bilen fick prioriteras helt annat. Det var lite renovering på huset då. Lite sådär. Men jag tycker det varit helt okej ändå. Tycker jag. Och sen, ja, där sitter ju en vinsch också på dragkroken. Och den drivs ju av batteri nummer 4 som vi hade här inne. Där, kontrollen där. Den kopplar man in till vinschen där. Om man nu fastnar någon gång. Det har väl hänt. Ja, det var väl ungefär det jag hade att bjuda på just nu. Backljus och arbetsbelysning sitter där. Här satte de på en extra låsning för. Eftersom inte jag har några grindar till den stora luckan här till hundarna, så ville de ha en liten extra säkerhetsanordning där. Och det är väl klokt kanske. När man har fullt med hundar i och de rumlar runt där. Så. Ja, det var väl. Jag tror inte det behövs, men ja, nu gjorde de det. Det var schysst. Lite smidigt. Så. Ja, var väl ungefär det. Tankarna har ju börjat redan om ett nytt bygge. Ja, man är ju lite knäpp sådär. Men det är kul att bygga, helt klart. Men ja, vi får väl se om det blir något. Sen sitter det ju spacers också till fälgarna för att få ut däcken lite, för att fylla ut skärmbreddarna och för att det tog i lite på insidan av däcken där. Men det vart schysst ändå. Få lite bredd på det. Såg inte klokt ut innan när man hade originaldäcken på och skärmbreddarna. Det var riktigt kalianka. Men ja, nej, men så vart den i alla fall. Får vi se om det händer något mer. Om vi bygger ut den här bilen eller om det blir någon ny variant. Det vore ju kul. Det finns lite annat att göra också. Typ. Vi hörs.